Han är på hög trän, han hugger med hon där är stygg. Hon med den sära bloggen om jogging. Det här är Mad Vlad, fuck dog, block. Kockajäveln kommer med någon matprat, vafflock. Ha fan! Gruppe sessions, sushi, pup och sutte sessions. Nya krut, hiphop, jobb och förbytte sessions. Jag gör mig nu balland. Du såg mig på pebbe, jag huskar sådär fan mig på röran. Icke för att skryta men den här bängen är bös. Allt och kort och kort, mång med en plan som är seriös. Hört och få mig fängandes rart. Hängandes med tunga utan vindrö är i färd. Finner du på resten? Får du ut en finger får du finna lön förresten. Lämna minne på dina tro med henne blir kvasta. Minne heller omfast med ubudna gäster.